De första fallen av influensan har kommit till Sverige och Smittskyddsinstitutet har sagt att det bästa sättet att skydda sig är att undvika fysisk kontakt. Så jag är faktiskt lite orolig för oss på redaktionen. God morgon allihopa! God morgon! God morgon! Morgon Robin! Hallå! Det är bra? Bra! Hur är du själv? Det är fint. Härligt! Sen tycker jag att vi kör den efteråt. Ja, du är lite förkyld, Robin. Mm, jag har varit det hela veckan. Men du, fräs. Fräs. Så ja, så. Tack. Du och jag får ta fräs. Ja. Kaffe, grabbar. Åh, tack. Går det varmt? Ja, men jag kan kyla ner mig. Ja, visst. Tack så mycket. Jo. Om man ändrar det. Ja, men jag tror han blir en bra gäst. Liksom. Känns självgående. Ja, men det tror jag med. Det kommer bli jättebra. Vi kör på det. Du har en finne där. Ha, ja. Mm, kan jag ta den? Absolut, bara ta. Nu fick det. Åh, shit, vad kallt det är om händerna. Mm. Åh, kan inte jag få värma dem i dina armhålor bara? Det är mycket varmare här. Åh, det här var varmt. Det är bättre. Ja. Känner mig lite krasslig. I veckan slog en katt ut strömmen för